Hejsan allesammans, välkommen till en ny video. Och tack vare dig Matteo så har vi den här. Ni har hört om Matteo om ni har kollat på mina Minecraft-videos. Den nyaste Blastoff har vi haft honom. Och han hade en sån här i fredags, tror jag, eller var det i torsdag? Bara glömde. Och ja, så hittade jag en på Citycross. Och nu ska vi köra. Så ja, låt oss se. Öppna den upp. Är det så här man öppnar den upp? Hoppas jag. Okej. Aj. Detta plastigt skär. Alltså skär. Alltså jag har ont. Det är det jag menar. Detta det är den. Så har vi. Den känns konstigt. Ew! Ja, vi klipper lite. Så nu ska vi försöka att pumpa upp den. Så om vi kan göra den till en sak så ska vi sätta den normalt om vi kan. Så här direkt ner. Och sen ska vi köra så. Är det okej? Ja, vi har någon i bakgrunden här som kollar på. Och sen, ja, de kom bara ut av någonstans. Och ska jag så lägga den på marken? Eller sånt. Okej. Så lägger man den försiktigt där och jag bara förlåter. Jag förlåter om det. Ska jag så helt upp och allt det. Va? Va? Nej. Vad skulle jag göra? Någon annan måste hjälpa mig så... Så. Detta fungerar. Mira. Och sen måste... Okej, tyst! Oj. Okej, jag tror vi är klara nu. Okej, vi är inte klara. Okej, kör vidare. Är vi klara nu? Här är vi klara nu. Är vi klara nu? Okej, kör vidare. Han blir inte klar. Nu? Pappa, sluta! Jag är rädd för att den ska sprängas. Okej, jag tror att det är klar nu. Vi är klara. Och här är vi. Jag testar, Kalle. Detta är... Vänta. Kan jag få testa? Detta är så den här konstiga grejen. Så... Nu är vi klara. Hej då, ses i nästa video.